så har vi tagit oss in i värmen här på Viking Glory och befinner oss nu i bufférestaurangen för att hugga in på årets julbord. Det är premiär just idag och vi är nyfikna. Är grönkålen lika krispig som den brukar vara? Hur har man kryddat sillen i år? Och är den veganska julskinkan ens värd att lägga på tallriken? Det och mycket mer kommer vi besvara åt er. Och nu hugger vi in. Fänkål. Och här har vi en senapssill. Senapssill är alltid god, det är alltid en favorit. Vi provar den. Och samsas med räkorna där, ni kan inte hjälpa oss. Och sill med akvavit, pepparrot och fänkål som sagt. Den tror jag också. Vad har vi här då? Här har vi en gubbröra. Gubbröra ska vi ha. Löjrom ska vi ha. Sill med färskost och västerbotten. Där tror jag alltid krävs en liten, kanske lite rågbröd till eller någonting kan finnas också. Och gravad lax är extremt svag för. Nu börjar det bli trångt där. Så. Hamna på tummen. Ja, jag tror jag nöjer mig så. Men vad har vi här då? Kräftsill, dillsill, nypon och tellikärrysill. Nu får jag be om hjälp med vad det kan vara. Och löksill och dillsill. Ja, nu ska vi se om jag kommer ihåg vad som var vad här. Jag tror att det här var västersillen. Extremt krämig, massor med smak. Jättegod, den tycker jag verkligen om. Så senapssillen. Det jag gillar det är att sillsorterna har bra stuns, om ni förstår vad jag menar. Jag tycker inte om såna här sladdriga sillsorter. De här har bra stuns. Fyllig, bra smak. Senapssillen kanske var något skarp. Men det var bra. Men Västerbotten vinner av de två jag provat hittills. Det som jag verkligen ser fram emot på ett julbord är till exempel de finska lådorna. Kålrotslåda, morotslåda, potatislåda är ingenting som jag är uppvuxen med. Men Janssons frestelse är viktig. Vi har köttbullar och revbensspjäll som jag tror det stod att de var kokt eller glaserad i Viking Lines egen IPA-öl. Och det lät ju spännande. Med tranbär tror jag också på som jag plockade på lite extra. Så det ska bli spännande att prova. Och den här brunkålen har jag redan provat av och tog lite extra för den var jättegod. Sen har vi också den veganska julskinkan, alltså selleri. Som jag tog en liten apelsinklyfta till och en liten västerbottenpaj med rökt renkött på tror jag att det var. Och de här står lite undangömda, så de är faktiskt lite svåra att hitta. Jag skojade med en av kockarna där att de ropade på mig och sa snälla kom och prova oss också. Får vi se om de är värda den lilla omvägen runt hörnet.
Vi hugger in på dem på en gång. Ja, någon julskinkesmak är det inte över selleri. Det kan man ju inte påstå hur gärna man än vill. Men den är välkokt. Den har en liten glasering, en liten krispig rand här uppe på. Så det skulle väl vara det då i så fall. Nu får man ju faktiskt leta lite här någonstans var det finns plats. Men det finns alltid en efterrättsburgare. Och den ska jag fylla med kanske lingontartlett eller en äppelpaj med vaniljsås. Eller så går jag för en äppel- och kanelsorbet eller en apelsinglass. Och sen finns det massa julgodis också. Men jag tror att jag går in på en av dessa. Och kombinerar den med... Nu backar vi bara risalamanta finns där också. Det här tror jag kommer passa bra. Lite äppel- och kanelsorbet. Det är lite passande till. Släpp dem. Det är lite. Så. Och ska vi toppa det med lite varm kolasås kanske? Man kan tänka sig kan passa bra. Det får du göra. Och vad har vi mer? Man kan lägga till lite glaserade nötter, maräng. Ja. Pepparkaka är den ätit. Ja, vi tar lite. Man var riktigt ärlig så var det kanske inte så dignande dessertbord som jag minns det. Som det har varit i andra år. Men det är inte så att jag kommer gå hungrig härifrån, verkligen inte. Nu står det ingen skylt, men jag ska prova detta. Jag har läst mig till i förväg att det är någonting med citron, choklad och hallon tror jag bestämt. Och jag läste att det här är någonting som serveras ut. Jag trodde ju då att det skulle stå en kock och servera det, men de menade säkert färdigportionerat i glas på något sätt. Det går bra. Det är bara att ta en till ifall man inte vill stå så. Nu lite julgodis på detta och det blir alldeles utmärkt avslut. Nu har vi slagit oss ner i Vista Room, mätta och nöjda, även om det var lite blandad kompott på julbordet i år tyckte jag. Grönkålen hittade jag, den var krispig. Bland sillsorterna, det var väl sådär 7-8 stycken ungefär, så vann Västerbottensillen. Veganskinkan som var en mjukkokt selleri. Den var god om man gillar mjukkokt selleri. Och i övrigt så var det faktiskt de vegetariska veganska alternativen som vann. Skinkan fick godkänt, så fick också köttbullarna, så att den som vill ha klassikerna och Janssons frestelse och så vidare hittar självklart allt det. Men lite blandad kompott tyckte vi ändå i år. Men vi gick ändå därifrån mätta, nöjda och glada och med både efterrätter och mycket julgodis i magen också. Och nu börjar strax showen.